Welcome to 24 Ways to Love Me. By Mialdo Bouliandet. The series has been about a lot of boxing music, rap music and stuff. Now we're going to go in a bit deeper. We're going to go back in time and we're going to see when I was set up for my first loss. That was a setup by Universal Box Promotion. You will see how they treat me to do sparring with the guy I'm about to meet later on, and I have everything filmed. And you will see me sparring with one of the best boxers in the world named Ruslan Chagayev, who was the first one who beat Nikolai Baluev, the big giant from Russia. When we trained, me and him, we had many years of sparring. You will get to see me with Taras Medenko, the guy that I got my first L against, but I didn't lose the fight. They stole the fight, and they took me when I had my right hand was broken. And you will get to see me talking about my present situation in Sweden with psychiatric facilities. I'll show the psychiatric facilities and talk about the injection that I've been given and what this injection means to me and what it has done to people around in Sweden. And you'll get to see some stuff. You get to hear me talk about my own life, how I see stuff, what happens around me and stuff like that. Jag säger välkommen till 24 Ways to Love Me, Mialdo Bouliandet. Den här serien, 5, du kommer få se mig boxas mot, sparras mot en kille som sätter upp mig till att förlora mot min första förlust. Så det var väldigt viktigt för dem att jag ska få min första förlust, för jag hade så många vinster. Och du kommer få se mig prata om rättspsykiatrin, min nuvarande situation, var jag befinner mig i livet. Du kommer få se mig liksom spara med en av världens bästa boxare, proffsboxare i tungvikt, Ruslan Chagayev, han som slog The Beast from East från Ryssland, Nikolaj Valur, han var den första mannen som slog honom. Och du kommer se mig ganska mycket i olika situationer i mitt liv, varav saker som jag har gjort i mitt liv. Men nu kommer serien igång på riktigt. Nu börjar historierna komma fram. Och det är från nu man ska liksom börja koncentrera sig på vad som händer, vad som visas, vilka är det som är med och inte med. I will go into a part where I show about my kids when they was born and stuff like that, what they meant to me. And I will even get into an African party later on in the series where me and my ex-girlfriend, we were in Africa. We had a party for the whole street and how they treat me in Africa. Jag kommer komma tillbaka till en del av mig i Afrika. Jag var i Afrika med min ex. Jag hade en fest i Afrika. Så får du se hur de behandlade mig i Afrika. Hur de var tacksamma för festen som jag gjorde till dem. Och massa andra runt omkring. Vi kommer få se mitt barn, mina barn där föddes. Den andra, jag har inte så mycket material av honom för vi har gjort slut då. Men den ena har väldigt mycket material på. Min dotter. Och kärleken mellan oss. Ni kommer få se jättemycket grejer. Uppträdande. You'll get to see when I perform. My first performances. My first videos. Mina första musikvideon. You get to see a lot. High definition, high quality stuff. So let's go. This will be very interesting. It will be very nice. Thank you.
Du kan inte leva lugnt alltså, genom att tro dig själv vara någonting du inte är. Jag vet inte vem jag är. Jag är Aldo. Du kan kalla mig för Tyson. Du kan kalla mig för Ali. Det är inte det. Jag är fortfarande Aldo. Så, Ali är från USA. Aldo födde i Senegal. Men kom till Sverige som 8-årig. Så för mig, jag har lämnat min afrikanska liv bakom mig. Fast min kulturen finns i mig. Den finns inte, den kan inte försvinna. Din kultur försvinner inte. Din kultur försvinner inte. Varför ska min kultur försvinna? Min kultur som har gjort så mycket för historia, varför ska den försvinna? Jag måste veta om vem jag är, var jag kommer ifrån. Vad mina possibiliteter är. Vad vi har gjort för världen. Vad vi har gjort för människan idag. Att människan allting är alltså, the backbone of the humankind. Är satt i Afrika. Från islam, judendom, kristendom, alla de här religionerna. Förstår du? Och det är väldigt viktigt att du vet om det. När du vet om det, man är. Ingen kan säga någonting annat till dig. De kan hata dig, de kan gå emot dig. Men de kan inte säga någonting. För sanningen, de har det själva i sin skalle. Sen om de vill leva lön, det vet man inte. Bra sagt. Jag vill inte beställa de nya swag hörlurarna. Swag of God, här är de. Sista på mig som ser ut. Hammar Bumba Blackland, hörde. Blackland swag, förstår ni mig? De nya, de här är för tjejer. Men killar kan ha dem också. Den är trap. Vi kallar dem för swag trap. You get me? Swag trap Blackland, vad säger du? Kör du mig? Swag trap Blackland, eller hur? Mm. Funkar. Funkar. Hör den, sen det här. Ena sida. Sen det här. Andra sida. Sen det här. Du vet. Kör för det! Vad händer Aldo? Vad händer kompis? Är det bra eller? Ja, jag är trött. Så, vad händer nu? Förklara. Idag jag ska gå till LKAB. Jag fick att jag ska gå i Huddinge. Jag ska få en jättejobbig spruta. Som... jag känner som att jag tar livet av mig. Jag är helt slut. Jag har inte kunnat fungera normalt på flera månader. Man ser att du är trött. Ja. Hur länge har det här gått nu? Alltså, hur länge har du fått tag i sprutan? Sprutan har haft det. De tvingade den på mig för 10 år sedan. Aha. 9 år sedan tvingade den på mig. Så jag har fått det varannan vecka. En milliliter. Det var han som åkte till Nirvana, känner jag. Jättejobbigt. Jag mår inte bra. Idag mina barn är här. Jag kan inte vara med mina barn. När jag skulle börja känna trött. Jag förstår att jag är trött. Jag kan inte stanna. Jag försöker få dem att ta bort dem, men de vill inte ta bort dem. Jag känner att spelanta framför mig. Ni som känner mig, ni vet att jag tränar mycket. Jag har på fram 3 månader nu, så jag flyttar tillbaka. Det är skitjobbigt. Allting som har sagt bullshit som inte stämmer. Så liksom... Jag har varit processen mot mig, för jag har inte sett att mina barn...
Allting jag vill ska jag inte få, min boxning ska jag inte få. Jag ska inte göra musik. Jag ska inte göra min Blackhand.se, min sida, min blogg, min magazine. Det är mycket som jag ska göra. Jag får alltså inte existera i samhället. Tycker regeringsmännen. Vad tycker du de borde göra åt saken? Vad tycker du? Alltså, de borde sluta mörda människor. Det här är mord. Det är så. Det är sakta mord. Man vet ju många som brukar komma in på psykiatri brukar inte komma ut heller. Det är jättemånga som har kommit in när det kommer ut. Vad dött. Ja. Alltså, det är folk som jag tycker är jobbiga som de inte kan liksom så här göra någonting mot. Alltså, det är folk som de tycker ja, vi orkar inte med den här, vi mördar honom. Vi kan vara rätt psykiatrin. Han är rätt psykiatrin. Ett och två, de stoppar in någonting i den spelplatsen så klarar det. Eller medicin. Medicin är mot. Det är som alltså death row i USA. Lethal injection. Men här de håller det på att ställa och de gör på ett snällt sätt, det svenska sätt. De mördar folk. Och vart är det vi ska åka nu? Huddinge, Helix. Vem är det du ska möta där? Han är inte min, ska jag träffa idag. Jag har en doktor som heter Karin Svensson. Jag har haft TikTok. Alla kända doktorer som jag började med länge. Fett mycket folk har dött i deras händer. Jag tycker att det här borde sluta. Länge sedan, 10 år, om du har gett en människa 10 år medicin för att du tror att den är för vissa, du tror att din fucking medicin köper. Att din medicin ska kunna ändra på människan. Mm. Och du inser att människan inte ändras på den här medicinen. Ska du sluta med medicinen? Nej. Jag borde sluta. Jag fattar inte liksom själva processen som de håller på med. De tror att det är någon mirakelkul dagen efter pillet. Det ska döda barnet. För man kommer på sådana här grejer. De tror att de kan gå in i hjärnan och ändra hjärnan. Så att det fungerar. Fungerar inte. Det blir sjukare man med. Sadister. Ja, lite snabbt. Så. Ja, vad vill du hälsa till folket? Jag vill hälsa till folket att de ska vara medvetna om att liksom, det pågår mord i Sverige under massa former som de inte kan liksom, prata om. Att det pågår liksom, att det pågår mord, att det pågår mord på ett sätt som alltså, 10% av alla som hamnar där inne dör. Som inte mänskligt. De 8 åren som jag har varit inlåst, så är det en människa varje år som har dött. Det är psykiatrin. Av medicinen. Okej, okay, som har dött, man är små barn. Det är 15, 16, 17 år som har dött. 18-åringar, 19-åringar, 20-åringar som har dött, äldre män som har dött. För deras kropp drar inte av medicinen. Nästa, Björnkagen. Som de får. Många som kommer in på psykiatrin, de kommer in där på ett visst, men de kommer inte ut som de var förr. De kommer aldrig ut som de var förr. Psykiatrin förstör människor. Det är medicinerna som de använder. Hitler använder dem mot judarna i koncentrationsläger. Det är samma mediciner de använder idag på vanliga människor. De snackar om att det var regeringshaveri och Stefan Löfven ska byta minister. Mannen, de borde avgå här. Hela regeringen. Från Åkesson till alla de här regeringsmännen. De borde avgå. Ingen av dem borde göra det så här i världen. Från Carl Bildt tills idag. Sverige har gått neråt. Sen Carl Bildt var minister. Och de är spioner allihopa till USA. Varför ska vi ha spioner som minister? Varför? Känsliga saker, va? Känsliga saker med kräft. Är vi mindre
värda. Vi är smarta än 90% av de människorna som är där. Förstår du? De skickar små barn till krig och tar massa människor till för det är soldater. De ska föra sina krig själva. Är de med i krigen? De som för dem. Går de ut och visar sina liv? Varför ska våra barn lämna sina liv till alla människor? Jag tycker. Man är lagt ut. Alltså, vad är det hos människor? Nästa hamnade i höjden. Är vi sjuka i huvudet? Är vi robotar? Vad är det som vi håller på med? Man tänker så. Jag orkar gå och ta en jävla spruta ärsle för att folk är arga på mig, för att jag säger saker som är sanna. Det är därför jag får det. Förklara hur det gick till med den här sprutan. Förklara hur det gick till med den här sprutan, varför de ville ge sprutan. Varför de ger mig sprutan? Ja. För att jag ska sova, jag ska inte orka göra det jag gör. Det verkar bli trött lite. Ja. Du märker va? Ja, det märker jag nog. Det är trött det. Ja. You ever been to a situation where everybody you have, they turn their back against you and they don't want to be part of your life? You only have your mother in your life. Your brothers and sisters, they stand by you. But they are too skeptical because people has talked a lot of stuff about you that is not true. It's never been true. They've written stuff about you that is not true. They've taken stuff about you. They've taken stuff away from you that they shouldn't have. And they think that they can just move on with their life, like everything's okay. Har du någonsin varit med om att alla vänder sig i ryggen mot dig och inte vill vara med dig och låter dig stå utanför? Till och med dina syskon kan vara skeptiska mot dig för att folk har sagt saker mot dig, om dig, skrivit saker om dig som inte stämmer. Och folk bara tittar på och jobbar ännu hårdare för att du ska falla. Har du varit med om det? Jag har varit med om det. My situation has been from good to very bad. And it's all because of love, I have to be honest. All because of love. You love somebody that you are not supposed to love. Feel that person. And I know that person feels me too. And it all, everybody gets so jealous. Start doing their stuff, start scheming. Doing stuff that is not right. Because of my color, because of where I'm born, because of who I am, because of the way I talk, because of the way I rap, because of the way I like to dress, I can't follow those codes. So they hate me. Why do they hate me? What have I done to be hated? Varför har